Hello! Välkomna tillbaka lite mer Need for Speed, hörni. Ska vi bara försöka sådär? Perfekt. Det vi ska göra i dagens avsnitt är att hålla den här polisen med oss i 2 minuter. Jag vet inte ifall det kommer gå så jättebra. Jag är lite orolig. Vi har fightat i typ så här 20 sekunder nu kanske. 15 sekunder. Det går framåt. Jag är dock rädd för att han bara ska så här, lägga i sin nitro och bara flyga iväg. Han körde in i en vägg. Hallå kompis, kom tillbaka hit. Du kan inte sluta så här. Du måste följa efter oss i 2 minuter. Kom hit, sluta larmer. Nice, toppen, kom hit polisen. Det känns konstigt när man faktiskt måste frivilligt hålla poliserna efter sig. Alltså jag kommer ihåg när man körde Need for Speed Most Wanted. Jag kunde sitta i typ 2 timmar liksom. Och bara såhär första, man såhär kör lite. Så kommer såhär polisen bara, men lack, jag tappar bort honom liksom. Så går det några minuter, han bara, men kanske inte såhär, jag vet inte, orkar man liksom fortsätta. Kanske bara stannar och låter honom ta en typ såhär. Om man såhär 2 stjärnor eller någonting, så här, vi kan köra vidare, jag kommer tappa honom liksom. Men såhär 7 minuter har gått och man har såhär 3 stjärnor, bilen börjar må lite dåligt. Man bara, nej men det kanske är dags då liksom. Jag kanske går iväg och käkar lite mat eller går ut och gör något annat liksom. Så jag kanske bara lämnar in mig till såhär polisen och tar en. Så bara kollar de bara såhär, nej men det skulle kosta typ så här mycket liksom. Och typ så här 14 minuter senare sitter man där och suttit såhär en halvtimme med såhär 7 stjärnor efter sig. Så kört runt hela banan med... Det där var inte bra va? Säg inte att vi blir tagna nu. Nej, uppe i gasen. Nej, gasa. Inte ta mig. Jag är snäll, jag lovar. Nice, han följer efter oss. Så sitter man i alla fall där med så här 7 stjärnor, helt trasig bil. Ögonen bara så här rinner. Man bara så här, jag vill blunda i en sekund. Så här, ingen tid att blinka. Blinkar man så kört. Alltså, då kommer polisen ta en. Alltså, det var hemskt. Jag älskar Need for Speed första. Alltså, det var så grymt. Men helt seriöst, polisen i det spelet, de var sjuka. Alltså, de stoppade inte för något. Polisen är såhär Need for Speed 15 liksom. De bara såhär kör in i väggar fast de måste såhär gå tillbaka och hämta dem för att de ska följa efter den. Såhär kom igen liksom. Okej, 2 sekunder kvar, let's do it. Fick vi vår challenge nu? Jag tror det, vi fick ett sms från en snubbe förra gången. Det är en kille som heter Outlaw, man ser en liten bild på en mustaschskäggig snubbe som ser ut att ha typ såhär precis fått sitt första skägg liksom. Hopp. Så funkar, jäklar, jag trodde han tog en fel väg. Jag bara såhär, slipper precis, det är 2 bilar, jäklar. Nu blir det lite dags hörni. Och då, Amy ringer oss. Hello. Tajt. Vad har man gjort nu då? Mike's heading over. Said he had something for me. You wanna hang out too? Don't fall for it, Ames. It'll be a breadcrumb trail straight to that cheap ECU he installed. Don't worry. I'm gonna string that one out as long as I can. Okay, I'm out. Laters. Laters. Så vi ska skriva den texten. There's a dance you'll get to know well. Anyway, stuff and things and stuff. So, maybe I'll see you back here at the shop, yeah? Bye. Jag har att skriva manuset till det här. Map update. Okej, så vi fick ett meddelande. Jag tror vi klarade vårt grej. Outlaw. Okej, so you are serious. You want more? Alltså, hur skriver den här snubben? Han har precis lärt sig stava, eller? Alltså, vem är det som skriver manuset till det här? Hallå? Kan vi få prata med honom? För det är hemskt. Det är så här... Hey, it's Robin. Hey, Robin. What's up? I'm gonna hit some spots around the bay. Hon har en drift trial, alltså. Well, maybe see you around, yeah? Okej, så Amy vill att vi ska... Åh, ett nytt meddelande från Outlaw nu. Amy vill att vi ska möta henne vid garaget. Manu vill att vi ska köra en drift contest. Jag hade tänkt att vi skulle göra det med Volvo, alltså, som vi köpte för något avsnitt sedan. Och Robin vill också köra en drift trial, alltså. Och Spike vill ha en circuit race. Och Outlaw har något nytt. Raise the bar. Escape at 2500 fine. Okej. Kolla, det där creepy smilet liksom. Tänk dig såhär sista, det är såhär vaknade upp mitt i natten. Så man ser en idé, man bara, jag skulle kissa på mig. Skulle fly för livet, bara dra till såhär Oslo direkt liksom. Manu, what's up? Okej, nice. Men vad var det som hände innan? De bara satt och pratade skit om Manu liksom. Vad hade han gjort? Han är typ den snällaste här, eller? Jag tänker att vi har Amy precis här tydligen, så vi drar väl dit då.
Hon vill mötas vid garaget. Vi kanske kan få lite gratis uppgraderingar. Hon är mekaniker, vi gör en bil. Perfekt liksom. Vi bara utnyttjar våra vänner, det står det funkar. Varför snubbar här vi några värsta meetup här utanför garaget? Varför snubbar bilar har de? Här är en Skyline. Helt opimpad, kommer direkt från the dealership. Nice. Ja, nice. Snygg bil liksom. Bra potential. Och sen här bakom en annan bil. Vem är det som äger den? Hawks Bay 40. Det är den här snubben som körde på mig innan. En BMW med den största spoiler någonsin. Alltså, ja, jo, man tycker väl om olika. Ja, varför inte sätta på en jäkla parkbänk på en fin BMW liksom. Jag är som sagt något om det. Nej, det är helt normalt att göra så. Jag bara låter man göra det. Okej, okay, vi ska kolla vad Amy vill. Hon ville hänga lite i garaget. Men jag vet inte, vi har 40 000. Vi skulle kanske kunna modda upp vår Volvo när vi ändå är här. Alltså. Jag är taggad på att göra det. Oh, you needed the inspiration is all. Uh-huh. Yo! Hey. Yo, what up, T? Fantasy race. Nakai Sam versus Magnus Walker. Who wins? Come on. Questions irrelevant. Breaking my heart, kid. No. That is a total cop-out. I will take Nakai Sam any day. Unless Magnus is driving an RWB and then reality implodes. You're learning. Well, I just hope that one day I can build something half as good as Nakai-san. What did I tell you? We are only limited by what we can imagine. Speaking of limitations, I've been thinking about what it would take to blow the ceiling on an engine tune. I'm talking stupid power. Simple. Whole bunch of cash and a lot of work, that's what. All I'm saying is, when do we all get so comfortable? We didn't get into this just to sit back and play it safe. Think about it. The rep you need to get the cash to build a ride like that, now that's something that takes commitment. Sorry, man. I ruined it, didn't I? Yeah. This guy, man. Alltså, gud vad fult det var att han valde Ace. Kolla hur fult det ser ut. Nu ser det inte lika dåligt ut. Okej, det här var en jäkligt fair transition faktiskt. Okej, den där transitionen gjorde allt värt det. Jag bara undrade bara så här, varför valde de att ha den här skitfula liksom dåliga inklippningen i den här coola cutscenen. Och sen så fattade jag varför de gjorde det. För de hade coolaste transitionen någonsin. Gud vad snyggt det var. Okej. Alltså vi är i garaget. Ska vi bara ta tillfället att bara pimpa upp vår Volvo. Jag känner att det är dags att göra det. Volvon, vi älskar dig och vi ska modda upp dig. 242, let's do it. Paint and wrap, enabled loads. Vi kan inte färga om den här heller eller? Edit, paint and wrap. Får ju spamtrycker jättemycket, vänner då. Kom igen då! Nej, den vill inte. Okej, okay, kul. Visual customization kanske låser upp det senare något. Det finns inga motorhuvar man kan sätta på. Vi kan färga rutorna, bodykits. Vad för body... En facelift. Det är det enda. Det är en jäkla Volvo 242. Den behöver ingen facelift. Den är fin som den är. Behöver inte pumpa i massa botox i den. Så vi kan alltså... Alltså det är inte mycket av en facelift man säger så liksom. Kan vi ändra om något annat? Front bumper. Ja, hopp. Ja, det där var ju... Okej, okay. Det där var ju mycket. jag har hoppat upp. Vi kanske kan ändra om rear bumper skulle jag precis säga, men det går inte. Bakljusen går inte. Okej. Okay. Det känns lite som om man inte brytt sig så mycket om den här stackars Volvo. Vi kan inte ändra diffuser. Kan vi ändra nummerplåt? Kan vi säkert. Kan vi ändra bakluckan? Kan vi inte. Spoiler, kan vi... Kom igen. Vad är det här? Vem skulle sätta på en sån? Den här gillar jag. Den här kan vi sätta på. Men en sån här. Vem skulle sätta på en sån här? Kan inte vi göra det? Vore inte det lite roligt? Ha en sån här skitfull Volvo. Med sån här största spoiler någonsin. Alltså det här är snyggt. Den här gillar jag. Jag tycker den här spoilern blir bra. Men den här liksom. En jäkla parkbänk. Jag ser ett så här gammalt gulligt par sitta på den här bänken liksom. Det vore lite kul att sätta på det på Volvon ändå, eller vadå? Sideskirts kan vi inte... Alltså vad tråkigt om vi inte kan ändra om någonting typ. De har bara sett totalt skitigt den här Volvon. Kan vi ändra om headlights? De har inte låst upp än, så det kanske finns att ändra om. Nej, det känns lite som om de har dissat Volvon totalt. En facelift går ju alltid att ta liksom. 2000, men vad är för skillnad då? Typ så här lite bredare bil. Någon sån här louvers över bakluckan, bakrutan.
Alltså den här spoilern var faktiskt snygg, men det vore kul med en parkbänk. Alltså en sån här parkbänk med form på sig, eller den här parkbänken. Alltså vore inte det lite roligt? 630 spänn. Det ser skitfält ut dock. Vi får göra det någon annan gång. Då får vi pimpa om den här bilen så fullt som möjligt. Bara sätta på fetaste parkbänken någonsin. Fälgar. Hur vill man göra med fälgar då? Alltså bara så här. De här typ. 15. Okej, okay, tires. Vi börjar med då. Vad vill vi göra med bilen alltså? Jag hade gärna velat pimpa om den. Det finns inte så mycket att göra med den tyvärr. Det ska bli en driftbil i alla fall. Så man får ju tänka på det. Vi kör på Falken, kör vi inte på. Toyota Yaris kör vi på. Den här blir bra, 20 spänn också, inte så jättedyrt. Ändrades båda nu, det var bara bakre däcken som ändrades. Vi ska ändra däcken här. Vi hade Toyota Yaris, var de här vi hade? Eller vilka Toyota Yaris var vi hade? Jag tror de vi bläddrar förbi, så måste vara de här. Eller var de här? Regular eller stretch, jag tror vi hade regular. Okej, okay, jag tror vi hade det, för vi kan kolla. Ja, nej men det ser ut som... Det var fult av det här däcken, det var jättefult, vi kittar på dem. Det är skitkonstigt ut. Vi sätter på... Finns det ingen norra med så här, den här, de här blir bra. Mätter de, stretch någonting, speed hunters, need for speed. De kör vi på. Det såg jättehemskt ut på de här jättetjocka däcken. Gudars, okej. Okay. Stretch heter de, och så de svarta. De här, tired stretch, perfekt, vi kör på dem. 20 spänn. Okej, okay. Och fälgar, jag vet inte, alltså jag vet inte vad man gör med den här. Splitter, åh, vilken annan splitter? Vad finns det för... Den här gillar jag, det är väldigt roligt. Den sätter vi på. Men alltså, lite besviken, fanns inte mycket man kunde göra tyvärr. Vi drar ner den lite. Så bumpar vi ut däcken bara för skojs skull liksom. Och så drar vi på så här fetaste camber någonsin bara för skojs skull. Nej, vi sätter det på så här lite. Lite åt det här hållet. Och så drar vi in däcken lite så här spontant. Så. Och så kör vi på det. Hood kan vi inte ändra. Windows kan vi tona lite. Typ sådär. Jättepytte lite. Och bodykit har vi redan. Så att det är typ det liksom. Ja. Fälgarna glömde vi. Det var inte så mycket man kunde göra. Lite besviken. En Volvo liksom. Det känns som de borde ta tillfället i akt. Och bara såhär pimpa om den så coolt det bara går. För att det är den coolaste Volvo någonsin. Alltså standardfälgarna är inte dumma för sig. Oh, kolla här, vi kanske kan ha typ apply to all rims. Ska vi kolla för vi kan ha, kan den här silverdelen, kan vi färga om den? Kan vi göra den typ så här ljusblå? Oh, det kan vi. Det kan vi, ska vi göra dem typ gula eller någonting för så här Sverige-looken? Nej, de ser guldiga ut. Ska vi köra dem på bara röda? Alltså det var inte helt tokigt va? Metallic, vi gör en sån metallfärg som är ett smoothness, drar på, alltså clear coat. Tycker jag vi kör med clear coat. Apply to all rims, hur ser det här ut då? Change size kan vi göra och change rim. Alltså lite fräckt. Lite kul liksom, någonting för att spice upp det, men vi skippar det, det blev inte jättebra. Rim så tar vi bort den, det hade kunnat vara kul, men jag känner att det blir inte, alltså, det är inte så snyggt på en Volvo. Det är lite för bondigt liksom. Sorry alla bönder där ute som var nere på traktor. Den är fortfarande lite röd va? Jag tror vi måste ändra om lite mer. Vi måste ta bort brightness. Vi drar bort saturation då. Då löser det va? Yes, kolla där. Nu är den svart. Okej, apply to all rims. Perfekta mundo. Alltså det var inte helt tokigt. Den ser cool ut. Nu ska vi bara drifta upp den här jäkan. Då ska vi sätta på tuning. Vi ska dra mycket till drift. Typ sådär. Front tire pressure, steer response, fast, steer range, wide, braking, drift assist off, drift stability off, launch control off, differential downforce, dra upp lite sådär. Tire traction less, kan vi ändra det? Tiden inte. Sway bars, nitro, måste vi uppgradera. Så sätter vi på nitro ska vi göra här. Air filter, fuel system, electric, ignition kan vi dra på. Bara för skojs skull, där har vi lite unlockta hopp, det kan vi inte göra. ECU klarar oss utan. Engine block kan vi uppgradera för 3000. Vi tar och maxar engine blocken då. Det här är vår Volvo liksom. Vi ska ta hand om den här jäken. Camshaft kan vi. Vi kan uppgradera den här lite mer. Alltså vi kan köra på 3000 här med. Vi ska ta hand om vår Volvo. Jag gillar. Cylinder heads kan vi dra upp som 1000 lapp här. Vi maxar dem. Exhaust kan vi också dra på. Vi maxar det här med liksom. Och sen här var någonting. Exhaust system.
drar vi på för 2000. Låser vi upp lite mer senare. Clutch har vi redan, ser ut som. Nitro kan vi dra på till 4000. Det här är... this refills over time. Eller så tar vi den som man gör från actions. Vi kör på den med actions. Den blir nog bra. Suspension kan vi också ta, maxa den sådär. Differential tar vi. Vi har spenderat en del med, men vi kör lite mer. Vi tar lite differential på det också. Tires ändrar vi, det känns viktigt. Vi tar, är de dyraste de bästa eller funkar det? Tire traction, vad är för skillnad på de här då? Jag ser ingenting som ändrats. Plastdrift, då har de här drift alltså. Då tar vi dem såklart. Brakes, okej. Kan vi ändra också typ så här semi-adjustable brakes tar vi. Det verkar inte finnas någon driftalternativ där. Handbrake är ju viktigt som satan. Tar vi den. Sway bars, vad är det för något liksom? Airfilter också är bra att ha. Då tar vi nio. Alltså gud vad vi uppgraderar den här bilen. Ett sjukt cooling system kan vara bra. Varför inte? Vi bara tar allting här. Volvo är vår baby. Fuel system, force induction. Fuel system kan vi dra upp till. Okej. Så att det är så att inte den ska flaskhalsa alltså. Men det kör vi på. Ignition. Då är vi klara. Kolla den Volvo. Då ska vi se hur... kan man se typ hur snabb den är någonstans? Performance customization. Den har så mycket som 279 hästkrafter. Jäklar. Det är grejer. Nu ringer jag med oss. Hey, it's me. I got a lead on some deep pockets, but they won't play with anyone pumping small numbers. So aim big and tune it up, yo. Ciao. Okej. Det låter bra. Vi behöver tjäna pengar. Så vi har ju vår drift Volvo nu. Men vi behöver feta stålar så vi kan ha en chans att köra vidare hårdare senare och köpa ännu bättre bilar, köpa Ferrari och sånt liksom. Jag tycker Volvo blev rätt bra ändå. Lite besviken om inte kunde göra så mycket, men den är snygg. Kolla, gud vad häftigt. Och jäklar vilken drift. Den är slirig alltså. 350 hästkrafter. Men det är ju 280 nu eller vad det är. Gud, den här Volvo blev ju fett snygg. Kolla på den. Den blev ju skitbra. Jag tycker, alltså den blev snygg. Den blev riktigt snygg. En fin 242 liksom. Åh, jäklar. Okej. Ja, första kurvan. Gick ju sist där. Här är en polis. Jag vågar inte jaga efter honom med en driftbil också. Alltså den här Volvo, den blev faktiskt bra. Jag tycker den är snygg. Vitt funkar. Enda färgen vi kunde ändra på också. Att vända valet jag hade. Så det var tur att vi gillade vitt. Annars hade vi inte så mycket annat val. Däcken blev också bra. De blev tjocka och fina. Det hade varit kul med den röda detaljen i mitten. Men oh, här är min snäd bildel. Så vi tar den. Correct free part, 2.12. Nice, intercooler. Alltså jag tyckte den här var... Nej men jag gillar Volvo, helt ärligt. Den blev faktiskt bra. Det var snyggt med faceliften, för vi fick den här... den här louvers, eller vad heter rear louvers över... över baken, plastgrejen. Vilket är snyggt. Jag tyckte den passade bra. Och så vingen som är så här liten men ändå snabb nog liksom. Det vore kul någon gång att sätta... Oj, jäklar vilken fin kurva! Och sätta på en sån här parkbänk. Alltså det vore riktigt roligt. Den såg så skum ut på den här parkbänken. Jag får ta ett tag och lära mig köra den här bilen dock. Det går ju lite så halvbra. Men vi får köra lite drift events nästa avsnitt. Vi har ett park som är redo att vänta på oss. Hur kör vi oss allt för avsnittet? Glöm inte att trycka på like om det. Så syns vi nästa avsnitt av Need for Speed.